Vad är x om hälften av x i kvadrat är lika med 32? Då får vi först teckna en ekvation här. Jag har x i kvadrat och så ska jag ta hälften av den och det resultatet är 32. Jag får multiplicera med 2 på båda sidor så får jag x i kvadrat är lika med 64. Sen tar jag kvadratroten ur på båda sidor så x då är lika med plus minus kvadratroten ur 64. Kvadratroten ur 64 det är 8 så x är lika med plus minus 8. Så svar x1 är lika med minus 8 och X2 är lika med plus 8. Så där har jag mina lösningar.